om en halvtimme. I Rapport ikväll. Bostadsbristen nu så stor att många unga ser svarta hyreskontrakt som enda utvägen. Coronapandemin blev startskottet. Nu går flyttlassen från storstäderna ut på landsbygden. Vi flyttar från Stockholm. Vi flyttade från en massa trafik. Vi flyttar från en massa människor, en massa oljud. Och Lars Vilks höll fasaden utåt, men hoten skrämde honom, berättar hans livskamrat. Välkomna till Rapport. Bostadsbristen gör nu att många unga vuxna känner att svarta hyreskontrakt är den enda chansen att överhuvudtaget få en bostad. Samtidigt kommer en dom imorgon som kan påverka möjligheten att bo kvar för den som bor på ett svart hyreskontrakt. En av fyra unga människor i åldrarna 20-27 år bor kvar hemma. En ökning med 67% sedan år 1997. Många frestas av ett svart hyreskontrakt. Det visar Hyresgästföreningens nya undersökning. En av många saker som många är utsatta för. Men vi vet ju att det är, jag tror, mellan 6-7% av unga vuxna bor med ett svart kontrakt. Och bland de som bor i andra hand så är det ju ännu fler som inte har ett skrivet kontrakt eller som bor svart. I Svea hovrätt kommer imorgon en dom om svart kontrakt. Visserligen handlar inte om en ung person, men den kan komma att påverka hyresgäster med svarta kontrakts besittningsrätt, alltså rätten att bo kvar. Jag har valt att stämma fastighetsägaren. Adam betalade 23 000 kronor i månaden i hyra, 15 000 kronor mer än grundhyran. Fastighetsägaren som gick via hyresmäklare såg till att hyresgästens normala besittningsskydd inte gällde. Något han medger. Jag ville hyra ut den till ett företag som sen i sin tur hyr ut den. Och att jag, när jag hyr ut den till företag, så har de inte besittningstillstånd. Om jag förlorar, betyder det att det finns ett lagligt sätt att kunna sätta besittningsrätt ur spel? Det finns kortsiktiga lösningar för unga, menar Hyresgästföreningen. På kort sikt, så det som faktiskt kan göra skillnad, det är att kommunerna jobbar med bostadsförmedlingen. Så att man prioriterar unga vuxna, bland annat då, som inte har ett tryggt boende idag. Organisationen Fastighetsägarna vill se samarbete med myndigheter för att få bort svartkontrakten från sina hus. Det här är ju ett stort problem för våra medlemmar, för man vill ju veta vem man hyr ut till. Man vill ju veta vem som bor i ens fastigheter. Och vet man inte det, så blir det ett problem för mig som fastighetsägare. Och det skapar ju dessutom då otrygghet för de andra som man hyr ut till. Idag la EU-parlamentets huvudförhandlare i migrationsfrågor, Thomas Tobé, fram sina förslag till ny europeisk asyl- och migrationspolitik. Och enligt förslagen ska länder som Sverige, som tagit ett stort ansvar i migrationspolitiken, få tillgodoräkna sig det framöver och inte behöva ta emot lika många asylsökande framöver. Han föreslår också starkare gränskontroll i EU, minskad anhörig invandring och vill slopa idén om tvingande omfördelning av asylsökande. Vi behöver fokusera mer på återvändande. Endast 30% av de som får ett negativt besked lämnar Europa. Jag lägger nu fram förslag för att vi ska ha ett mycket närmare samarbete med länder utanför Europa. Och det handlar ju om att dels förebygga att människor överhuvudtaget väljer att migrera till Europa så man kan få bättre möjligheter i sina egna hemländer. Men det handlar också om att vara tuffare. Är det som så att man ska få del av till exempel EUs biståndspolitik, ja, då måste man också välja att samarbeta med oss när det gäller att till exempel ta emot sina egna medborgare. Och nu finns David Boati med oss ifrån Bryssel. David, hur tas de här förslagen emot? Ja, men det är som vanligt när det handlar om migration. Åsikterna är många och de är starka. Med det här som underlag så ska parlamentet nu försöka enas
Och lyckas de med det så gäller det att hitta en kompromiss som alla medlemsländerna kan köpa. Och det blir ju ännu svårare. Vi har länder som Italien och Grekland dit många som söker sig till Europa kommer först. De vill gärna se någon slags tvingande omfördelning av asylsökande, men det är ju ett rött skynke för en del andra länder, främst i öst, som helst inte vill ta emot någon. Sen har vi länder som Tyskland och Sverige dit många har sökt sig så småningom, som gärna vill kunna tillgodoräkna sig det på något sätt. Samtidigt som diskussionen i EU just nu handlar mycket om att ett nej ska vara ett nej. Hur ska vi få de som får avslag att faktiskt återvända? Och hur det ska gå till i praktiken utan att använda inhumana metoder. Vi har sett våldsamma pushbacks från gränspoliser och i princip interneringsläger på grekiska öar. Det är ingen som riktigt har kommit på än. Så att hitta en politisk lösning som tillräckligt många kan acceptera, det blir inte lätt. Tack så mycket för den rapporten, David. Med oss från Bryssel alltså. Göteborgs tingsrätt friade idag en 17-årig pojke som åtalats för mord på en 16-årig pojke i Länsmansgården i mars 2020. Enligt tingsrätten går det inte att fastslå att 17-åringen skulle ha varit en av förövarna. Samtidigt frias en 19-åring som misstänks för medhjälp till mordet. Alltså att förundersökningen har varit omfattande och innehållit mycket material, absolut. Jag delar den uppfattningen att det finns en ganska bra bild av vad det är som händer under de här kritiska minuterna. Ja, det håller jag också med om. Att det skulle finnas en gedigen bevisning på individnivå, vem som har gjort vad, absolut inte. Det är väl rimligen därför som det här åtalet faller. I Sudan fortsätter protesterna på gatorna i huvudstaden Khartoum mot den militärkupp som genomfördes igår. Samtidigt stoppar nu USA alla biståndspengar motsvarande 3,3 miljarder kronor till landet. Minst 7 personer har dödats och många har också skadats under nattens och dagens demonstrationer. Nu ska vi till Brasilien där landets president Jair Bolsonaro fått en av sina videor i sociala medier blockerad eftersom han påstått att det skulle finnas samband mellan coronavaccin och AIDS. Samtidigt är viljan att vaccinera sig mycket stor i Brasilien. Våra utsända har besökt landets största stad, São Paulo. Det här är en av över 600 vaccinationsstationer i jättestaden São Paulo. Och som ni kan se så är det väldigt glest med besökare. Man skulle kunna tro att det är president Bolsonaros upprepade utspel mot coronavaccin som gjort befolkningen tveksam. Men det är faktiskt precis tvärtom. Já tá vazio assim porque foram já todos vacinados. Hoje eu tomei a segunda dose da AstraZeneca. Para mim eu conto com a minha saúde, com a saúde dos meus familiares, então eu não nem hesitei um minuto em tomar a vacina. Ah, eu vim vacinar a segunda dose. E aqui no Brasil, o presidente Bolsonaro é crítico à vacina. Isso não influenciou você? Nem um pouco, até porque eu sou crítico a ele, então o que ele disser eu faço contra. Internationella jämförelser visar att brasilianerna nu hör till de mest vaccinpositiva befolkningarna i världen. Över 600 000 brasilianare har dött i covid-19 och São Paulo var länge pandemins epicentrum. A gente passou por período bem difícil, mas a gestão política atrapalhou muito, né? Então é uma lástima. Ainda bem que a gente está começando a sair desse período, então. Mas poderia ser evitado muitas mortes, enfim, todo esse processo. Então é o estado que mais vacina e nós estamos criando um jargão para a capital, que é São Paulo, a capital da vacina. Sandra Sabino leder vaccineringskampanjen i São Paulo. Här har nu över 92% av de vuxna fått 2 doser. E as nossas estratégias foram replicadas por outros estados. Então foi muito importante ter esse protagonismo aqui no país. Aqui em São Paulo, o programa de imunização é excelente, competente e persistente. Então nós ficamos aqui a postos combatendo a pandemia e acreditamos que a vacina era o caminho e realmente se mostrou o caminho. E estamos aguardando agora o final dessa pandemia que está tendo tão esperado. Precisamos ter carnaval, né? Que é Brasil. Nu ska det handla om hur vi flyttar inom Sverige. För under coronapandemin förra året så skedde en markant förändring i flyttmönstren. Först ska vi se hur det såg ut 2019. Här kan vi se, om alldeles strax ska vi se
orangea toner som markerar hur stor inflyttningen är i olika län. 2019. 2020 så ser vi en stor förändring. Vi ser hur många väljer att lämna storstadsområdena och flytta ut i landet. Ett exempel är byn Ottsjö i västra Jämtland som på kort tid har gått från 80 till 120 fasta invånare. Ja, men välkommen till oss. Det är lite luftigt än så länge. Vi flyttar från Stockholm. Vi flyttade från en massa trafik, vi flyttade från en massa människor, en massa oljud. Ottsjö ligger i Åre kommun. Omgiven av skog och fjäll har den lilla byn länge varit populär bland turister. Och på senare tid har flera av dem blivit kvar. Oh, hej. Efter en vecka vi hade varit här så kände vi att nej, här skriver vi oss. Det finns ingen återvändo bakåt här. När vi fick barn så är det ett helt annat liv. Och bo inne i en lägenhet inne i stan, så vill inte jag att mina barn skulle växa upp i alla fall. Ottsjö visar hur coronapandemin förändrat flyttströmmarna inom landet. För tittar man 20 år tillbaka i tiden så har stora delar av landet i många år haft fler som flyttat ut än som flyttat in. Men så i fjol sker en markant förändring. Stora städer tappar i befolkning och istället går flyttlassen till landsbygden. Ja, det finns definitivt kopplingar till pandemin och det beror ju på att man har möjlighet nu att åka längre därför man inte behöver jobba på jobbet varje dag. Och vi ser ju också att många företag och även offentlig sektor i den möjlighet man har, kan jobba hemifrån också har ställt om och säger att nej, men vi arbetar inte 5 dagar i veckan från kontoret utan man försöker göra någon sorts fördelning av arbetstiden. I Ottsjö gläds kommunalrådet åt en inflyttning som nu sker i kommunen. Fast det finns en del utmaningar. Förskola är en sån sak som vi behöver bygga fler avdelningar. Och vatten och avlopp är ju en annan sån infrastruktur som kommunen ansvarar för som vi måste hantera. Hinner ni med då? Nej, alltså så riktigt så här fort hade vi inte väntat att det skulle gå, så att vi ligger lite efter. Så vi har lite, man kan kalla det för växtverk kanske. Samtidigt har inte alla landsbygdskommuner samma positiva utveckling. Kommuner som kanske är väldigt attraktiva, där folk har haft sin sommarstuga eller som ligger på ett ställe där folk upplever att det är attraktivt att bo. De ser vi har vuxit, men alla kommuner på landsbygden har ju inte gjort det. Coronapandemin var en möjliggörare. Vi gick ifrån att, jo men det är klart vi vill bo i Ottsjö, men det går ju inte, till att det är klart vi ska bo i Ottsjö. Och mer om vart flyttlassen går hittar du på vår hemsida svt.se. Nästa höst införs ett nytt prov för den som saknar behörighet att studera på högskolan. Provet riktar sig till personer som är över 24 år och som inte har slutfört sin gymnasieutbildning. Regeringens förhoppning är att detta ska skapa nya vägar till högskolan och att fler ska kunna studera vidare till olika bristyrken. Provet ska testas i 2 år innan man fattar beslut om att göra det permanent. Tanken med behörighetsprovet är att den som idag arbetar som exempelvis undersköterska ska kunna studera vidare till sjuksköterska, även om personen saknar gymnasieutbildning. Det här blir ju en snabbare väg att testa om du har en grundläggande behörighet, för du kanske inte fick med dig det i din gymnasieutbildning eller du kanske inte ens har gått gymnasiet men du har förvärvat de här kunskaperna på ett annat sätt. Då kan du göra det här provet och få din grundläggande behörighet och därmed en mycket kortare väg in till en högre utbildning. Exakt hur provet ska utformas är inte klart. Det är många ämnen som måste vara med för att kunna ta reda på om den skrivandes kunskaper motsvarar en gymnasieexamen. Och det finns också farhågor kring det här upplägget. På Lärarnas riksförbund finns en oro om att förslaget i praktiken kan innebära sänkta kunskapskrav. Vi måste ju ha höga krav på framtidens lärare. Vi får absolut inte sänka några krav. Och det här skulle ju leda till i förlängningen kanske att vi får lärare som inte ens har godkänt i de ämnen de ska undervisa i framtiden. Och det ser vi ju som en klar risk. Men den här bilden delas inte av ansvarig minister. Den personen som blir gymnasielärare
kommer att ha klarat sin grundläggande behörighet och visat det genom det här behörighetsprovet. Den kommer också att ha tagit sig in och förvärvat sig de särskilda behörigheterna, läst de särskilda behörigheten som behövs för att bli ämneslärare. Så det kommer vara en mycket välutbildad ämneslärare som kommer ut i svenska skolor. Ja, men det är klart. Statsminister Stefan Löfven KU-anmäls nu av Moderaterna och Sverigedemokraterna eftersom han valde att inte lyfta fram kärnkraften som ett hållbart alternativ vid förra veckans EU-toppmöte. På EU-nämndens sammanträde den 20 oktober beslutades det att den svenska positionen skulle vara att kärnkraft kan klassas som ett hållbart alternativ. Men Löfven ansåg att han inte måste följa EU-nämndens beslut eftersom nämndens sammansättning inte motsvarar mandatfördelningen i riksdagen. Istället valde han att framföra den ståndpunkt som majoriteten i riksdagen har, det vill säga att kärnkraft inte räknas som ett hållbart alternativ. Nu till Kina. Imorgon är det 100 dagar tills dess att OS i Peking invigs. Och just nu kämpar myndigheterna med alla medel för att hålla coronaviruset borta. Bland annat är helgens Peking-maraton inställt på grund av ett nytt virusutbrott. Och turister förbjuds att komma till huvudstaden. Nedräkningen har startat. Det är bara 100 dagar kvar till OS ska invigas. Men det är inte så lätt att visa sina färdigheter på en långsam plastis just när TV är på besök. Isen är en av investeringarna i skolan som har gjorts för att introducera vinteridrott för barnen. Tanken med att arrangera vinter-OS för Peking är att locka 300 miljoner nya utövare till vintersport. Och kineserna ska ges möjlighet att prova nya sporter som till exempel utförsåkning, skidskytte och ishockey. Gao Tong är redan nu med i Pekings stadslag och satsar hårt på att bli en stjärna i framtiden. Men att arrangera ett OS mitt under en pandemi oroar förstås i ett land där budskapet om Kinas överlägsna coronahantering ständigt trummas ut. Thank you. Risken är att det här vinter-OS kommer att bli ihågkommet för tester är vår vardag i Peking. Den senaste veckan har över 130 nya smittade upptäckts i ett land med 1,4 miljarder invånare. Inga åtgärder sparas. I Kina har man investerat mycket politisk prestige i nolltolerans. Och under OS kommer idrottsmän och media hållas åtskilda. Alla intervjuer kommer genomföras via länk. Tested in Beijing again and yeah we do PCR tests every day. Ingen utländsk publik kommer att tillåtas och de som inte vaccinerats kommer att få tillbringa 3 veckor i karantän innan de ens släpps in i de skyddande bubblorna. Och risken är överhängande att de allra flesta även i Kina kommer att få se tävlingarna på distans. Jag tycker att regeringen gjorde det är bra att I början av oktober omkom konstnären Lars Vilks och 2 poliser i en frontalkrock utanför Markaryd. Vad som orsakade olyckan är fortfarande inte klarlagt. Nu berättar Lars Vilks särbo om honom och om hur hon vill att begravningen ska vara. Jag vill att det ska bli ett värdigt farväl till Lars. Kommer att vara i en väldigt liten krets. De fick aldrig bo ihop eftersom han hade livvaktsskydd. Under flera år levde Lars Vilks under dödshot från militanta islamister på grund av sina teckningar av profeten Mohammed som rondellhund. Utåt visade han en lugn fasad, men särbon berättar om rädslan under ytan. Även hon är orolig och vill därför vara anonym.
Lars och jag var inne i Helsingborg, för Lars skulle ha nya glasögon. Då är det hans äldsta vän som ringer och säger att jag står här utanför din bostad, Lars, och det har brunnit och fönstren är sönderslagna. Och jag minns så väl den gången att Lars blev alldeles gråvit i ansiktet när han fick höra de orden. Då var han rädd. Det sa han flera gånger till mig. Men han skulle ju inte heller visa det utåt för journalister som intervjuade honom. Men givetvis, han var rädd, Lars. Och när då det kom livvaktsskyddet dygnet runt 2010, så tror jag att han kunde slappna av. Men båda fick ett liv som präglades av det skydd som han behövde. Ångrade han att han gjorde det här? Aldrig. Aldrig. Det var inte Lars att ångra någonting. Du blir aldrig arg på Lars för att du hamnade i den här situationen? Jag tycker absolut inte han var skuld till det. Absolut ingen skuld till det. Utan den och de som bär skuld, det är de som utsatte Lars för det som han hamnade i. Många äldre personer väljer aktivt bort internettjänster på grund av oro för att bli utsatta för brott och bedrägerier. Det här visar en ny rapport från Internetstiftelsen. Och nu vill stiftelsen att fler kommuner erbjuder hjälp till de äldre. Och sen har jag något program här, banken eller någonting, så pling pling. Armi Teslund är 91 år och har kommit till SeniorNet i Stockholm för att få hjälp med störiga meddelanden som kommer upp på skärmen. Hon använder internet på sin telefon, platta och dator dagligen. Jag har kommit över det här skräckmomentet och jag tänkte att går det fel så får jag hjälp då. Som någon kommer att greja det då, om inte så barnbarnet som är närmast. De allra flesta i Sverige använder internet dagligen. Det visar Internetstiftelsens nya rapport. Men var femte pensionär använder inte internet alls. Och mer än hälften av de svarande internetanvändarna över 60 år uppger att de känner en stor oro för att bli utsatta för bedrägeriförsök på nätet. Om vi ska fortsätta att digitalisera Sverige i den här takten och om kommuner och regioner och staten ska kunna fortsätta att räkna med att medborgare ska sköta mer och mer av sina ärenden själv, då måste vi också satsa på att stötta de äldsta. Och det finns absolut kommuner som satsar på det här, men det är långt ifrån alla kommuner som har den här tjänsten. Armi Teslund har fått hjälp med både datorn och telefonen. Hon uppmanar fler att ta steget ut på internet. Det här är ju i alla fall ofarligt på det viset att den bits ju inte. Mm. Den har inte gjort det hittills i alla fall. Man vet aldrig. Nu blir det väder. Det ska bli ovanligt varmt, Per. Ja, det är riktigt mild luft för årstiden då, som är på väg upp över landet. Men när den tampas med den kall luft som ändå finns längst i norr så kommer vi få ytterligare snöfall för landets norra delar då under morgondagen. Här ser vi vädersystemen utifrån Atlanten, hur de på nordlig bana går in över Europa för morgondagen då. För landets nordligaste delar blir snöfall, övrigt regn. Övrigt Europa mestadels stabilt väder, men också fortfarande rejält ostadigt på sina håll i söder. Södra Medelhavet. Idag så har det varit lokala översvämningar bland annat. Och för vår del då, nu under natten så tätnar molnen på nytt västerifrån. Vi får in ett nytt område med regn och snö. Väldigt blöt snö, men det kan börja som snö i delar av Härjedalen, Jämtland. Men det är framförallt sen när vi kommer upp mot Lappland och Norrbotten så det mestadels blir snö även under dagens lopp. Däremot närmare kusten, Västerbotten exempelvis, enbart regn är det tänkt som. I söder passerar det väldigt snabbt. Ett regn följs av mycket moln och mild luft. Det kan väl hänga kvar ett stråk med regn och skurar också i Götaland under dagen. Blåsigt med friska, lokalt hårda vindbyar i söder. Delvis spricker upp lite över landets mellersta delar. Samtidigt som det framåt kvällen förstärks med snöfall inom norra, nordligaste Norrland. Kan väl lokalt ge någon decimeter eller dryga det under onsdagsdygnet.
Sen till torsdagen, ja, då är det mildluften som fortfarande dominerar och tar över allt mer med början då söderifrån. Vi har splittrat regn som inleder under dagen och sen ytterligare regn senare på gång. Och fortsatt blåsigt i söder, friska till hårda vindbyar. Och solen kan väl börja titta fram nu lite och då kan det i alla fall lokalt bli 15 grader. Mildluften pumpar också vidare norrut, det innebär att det mesta det av snön har passerat och minusgrader, ja, kanske längst i norr, men inte mycket mer än så. Lisbeth? Tack så mycket för det, Per. Och med det återstår för oss att tacka för oss och önska en trevlig kväll.